Och här i Agenda Studio har vi nu Gudrun Schyman som är talesperson för Feministiskt initiativ. Välkommen. Tackar. Och jämställdhetsminister Maria Arnholm, du är också välkommen. Tack. Som vi såg här i inslaget så har det inte hänt mycket, nästan ingenting med kvinnors inkomster de senaste åren. Vad beror det på? Det beror på att vi fortfarande betalar mer för verkstaden än för vården. Att vi fortfarande organiserar vård och handel som om kvinnor inte behövde försörja sig på sin lön, det vill säga på deltid. Och för att alldeles för få män gör som heter han Lova här i reportaget och tar halva föräldraledigheten. För att män väljer män. Mm. Vad säger du? Ja, vi har nog samma verklighetsbeskrivning. Så ser det ju ut. Det intressanta är ju, ska vi ha det på det här viset då? Jag menar att så här kan vi bara inte ha det i flera hundra år till eller hoppas på turen, utan vi får ju göra någonting åt det. Mm. De här löneskillnaderna är ju väldigt, väldigt stora. De sätter sig i alla socialförsäkringssystem, i A-kassan, föräldraförsäkringen, i sjukförsäkringen och i slutändan i pensionen, som nu en massa kvinnor går ut och har bara garantipensionen. Det är det man kallar för fattigpension. Under EUs fattigdomsstreck. Och det här är hundratusentals kvinnor nu. Ni är så överens då om bilden här. Har regeringen då gjort tillräckligt under mandatperioden? Nej, absolut inte. Då skulle det inte sett ut så här. Och den förra regeringen gjorde inte heller tillräckligt. Det måste man ju se. Väldigt många har haft väldigt lång tid på sig att göra mycket, men inget har blivit gjort. Och då måste man ju våga se att det är något grundläggande fel här. Man tar inte i de här frågorna som de grundläggande frågor det är, utan man skjuter iväg. Ni tar inte frågorna. Jag håller med om att det här är något vi har misslyckats med i 3 decennier. Och det är verkligen hög tid att göra något åt det. Och jag tror att det viktigaste vi politiker, för det är många som måste hjälpas åt. Det är många som måste tänka annorlunda och göra bättre och göra nytt. Det vi politiker i första hand ska göra är att betala bra, att ha goda löner, goda villkor och goda förutsättningar när det gäller de som arbetar i vård, omsorg och utbildning. Och där har vi tagit ett första steg genom att införa karriärtjänster för lärare. På flera håll i landet gör man det för sjuksköterskor. På flera håll i landet arbetar man för rätten till önskad arbetstid i vård och omsorg. Mm. Det är det allra viktigaste vi kan göra. Jag tror att man behöver se över hela värderingen utav arbete. Det framgick ju väldigt tydligt här att det handlar om att det som kvinnor gör är inte lika mycket värt som det som män gör. Och det spelar ju ingen roll om kvinnor går in på nya områden. Blir det kvinnor i majoritet så sjunker statusen och löneutvecklingen stannar av. Det är ju det som har hänt i skolan. Vad borde regeringen göra då? Regeringen borde ge Medlingsinstitutet, som är politikens förlängda arm in i lönebildningen, ett övergripande ansvar att arbeta för jämställda löner. Konsekvensen av det är att man kan inte fortsätta med den här idén om att det är pappa Metall som ska gå före och mamma Kommunal komma efter genom att de manligt dominerade sätter märket. Utan då får man säga okej, nu får de manligt dominerade verksamheterna stå tillbaka lite tills kvinnor kommer ikapp. Och det kommer, alla kommer inte tycka det är roligt, men vi måste faktiskt göra någonting. Det krävs lite mod och handling. Medlingsinstitutet är ju en statlig myndighet som hjälper till att upprätthålla den svenska lönemodellen. De har redan ett analys- och bevakningsuppdrag när det gäller jämställdheten i lönebildning. Men inte handling. Jag är inte beredd att som politiker gå in och säga nu ska vi politiker och våra myndigheter ta över och sätta löner. Varför inte? För att jag är liberal och tror på marknaden. Jag tror på avtalsfriheten. Regeringen har tillsatt en delegation för jämställdhet i arbetslivet där arbetsmarknadens parter nu diskuterar de här frågorna. Låt oss vänta och se vad de föreslår i höst. För jag tror inte på statssocialism. Jag tror inte att politiker kan styra ett helt samhälle. Du får kalla det vad du vill. Jag tänker inte vänta i flera hundra år tills det blir rättvisa löner och rättvisa pensioner. Vi har ett ansvar som politiker. Politiken har ett ansvar att gå in och lägga sig i när man ser vartåt det barkar. Det är väldigt enkelt tycker jag. Det krävs mod och det krävs att man vågar utmana den manliga makten också inom arbetsmarknadens parter. Saknar ni mod? Gudrun, det är inte du och jag som skapar pengarna. Välfärden som vi vet är nödvändig för jämställdheten, den kräver också framgångsrika företag, män och kvinnor som startar. Ja, just det. Och låt dem också vara med, och det är de som skapar resurserna. Vi såg ändå diagrammet här. Visst, får jag bara säga att det handlar ju inte om att vi inte ska ha en bra ekonomi eller inte välfärd. Det handlar om att idag bär kvinnor som kollektiv bördan av att
arbetet inte uppskattas. Varför ska vi låta kvinnor ha någon form av realisationslapp på sig så fort vi arbetar? Varför ska vi inte dela men det på har, det? Men det vet du att jag håller med om. Frågan ja, men är, vill du inte göra någonting ja, då? Det är klart jag vill. Varför vill du inte säga åt Medlingsinstitutet att gå in och göra någonting? Därför att det är inte vi politiker som sätter löner. Nej, jag tror inte men att vi ger Medlingsinstitutet direktiv, eller hur? Ja, nej, men jag tror inte att inte heller en myndighet ska sätta löner. Jag tror på marknadsekonomi och på att vi tillåter de goda krafterna att samverka. Får jag då bara påminna om den här bilden vi hade i reportaget då, att det tar, med den här hastigheten tar det 100 år till 2138 innan kvinnor och män har lika inkomster i det här landet. Förstår vi döda allihopa? Krävs det inte mer radikala förslag det om krävs, det ska hända något? Det krävs mycket mer mod. Låt oss politiker visa att vi klarar av att ge bra villkor till de som jobbar i de verksamheter vi finansierar. Låt oss se till att vi har en diskrimineringslagstiftning som fungerar, att vi fortsätter att bygga ut förskolan som vi har gjort. Att vi på punkt efter punkt hjälper till att öppna ögonen. Men det räcker ju inte. Ni gör så gott ni kan. Men det blir inte bättre. Nu får jag fråga dig. Socialdemokraterna försökte också. Det blir inte bättre. Alltså måste vi ha in nya krafter som vågar utmana. Jag tror inte att Medlingsinstitutet med några direktiv från regeringen är de som kan fixa den jämställda arbetsmarknaden. Nej. Vi behöver alla. Vi behöver arbetsgivarna. Vi behöver fackföreningarna med oss. Och jag undrar, hur tänker du kring hur välfärd skapas? Hur får vi framgångsrika företag? Hur får vi ännu fler som arbetar ännu mer? Är det genom 6 timmars arbetsdag? Är det genom höjda skatter? Vi får det inte. Eller hur ser du genom, att man skapar välstånd? Vi får det inte genom att låta kvinnor som grupp få så låga löner så att det inte går att leva på dem. Det kan vi ändå vara överens om. Nu vill jag väcka ytterligare en fråga, nämligen det här med föräldraförsäkringen. Idag är det bara 13% av föräldrarna som delar lika på föräldraförsäkringen. Hur viktigt är det för jämställdheten att man delar lika på det? Det är väldigt viktigt att man delar lika på det obetalda arbetet. I dagsläget jobbar kvinnor 7 veckor mer om året obetalt, och det grundläggs när barnen är små. Och vad gör ni för att det ska bli så? För att det inte ska bli nej, så... För att man ska dela för lika. Att man ska dela lika. Så finns det en föräldraförsäkring nu med 2 öronmärkta månader som när de infördes gav väldigt starkt resultat. Sen har alliansregeringen prövat en jämställdhetsbonus som gör att man får 13 500 kronor mer om man delar lika. Och ni vill ha ytterligare en pappamånad? Och från Folkpartiets sida så säger vi att det är dags att ta ytterligare ett steg, för det här går för långsamt. Mm. Vad säger du om föräldraförsäkringens betydelse för att få ett jämställt samhälle? Den har en stark betydelse, och om vi skulle leva upp till de jämställdhetsmål som en enig riksdag ställer sig bakom, nämligen att vi ska dela lika på möjligheten att vara föräldrar och dela lika på det obetalda arbetet, så ska vi naturligtvis ha en föräldraförsäkring som är individuell. Jag vet att vi är överens om det. Jag tycker att det är fegt att inte föreslå detta. Sist, hade vi inrättat den idag så skulle den ha varit. Då måste jag bara få fråga dig. Det går långsamt, säger ni båda två här. Hur mycket handlar det om att män och kvinnor faktiskt idag inte vill ändra på könsrollerna? Det handlar inte om att man inte vill, utan det handlar om vilka signaler ger samhället. Så länge som vi lever kvar i de här föreställningarna om att männen har en annan position än kvinnorna, mannen ska vara familj över huvud och försörja, kvinnor drygar ut hushållskassan när vi jobbar. Det är ju det där vi måste bryta, och det har ju många saker att göra vad med det. Vad säger du om det? Hur villiga är män och kvinnor idag att ändra på de här könsrollerna? Jag tror att väldigt många vill, men ändå är det väldigt svårt för alla, var en av oss. Vi ska inte prata om vi och dem. Var och en av oss män och kvinnor måste ta bort de här glasögonen som skymmer sikten. Och där vill jag gärna nämna att regeringen har 10-dubblat satsningen till jämställdhetsskapande aktiviteter under de här 8 åren. Men det är väl också väldigt viktigt att vi säger att det här är ingenting som har med oss över köksbordet. Där måste vi faktiskt sätta absolut punkt i den här debatten. Absolut. Hörni, tack så mycket för att ni kom hit. Tackar.